Tack så jättemycket, Sissela. Nu har vi, du pratade perfekt i tid, det satt i ryggmärgen, det var väldigt fint. Så vi har tid, dryga 20 minuter till att ta frågor. Och jag vill påminna igen nu om att ni kan ställa frågor till Sissela i chatten, så kommer vi att ställa dem. Gör det, det vore mig en ära att få ställa den till Sissela. Men min första fråga är denna, hur bra, du pratar om samhällets ansvar och jag tänker på de här ungdomarna och så tänker jag på mig själv och min man och våra vänner och tänker vi är kanske inte så himla bra vi vuxna heller. Jag får ju sätta mobilen bakom ryggen vid frukosten för att kunna koncentrera mig på att läsa längre texter och det funkar ju jättebra. Men sånt här får man ju liksom klura ut och det är ju ingenting som jag någonsin kanske har pratat med andra människor om eller tänkt att jag kanske borde ingå i en forskningsstudie eller sådär. Om jag börjar med att ställa den personliga frågan, hur gör du själv? Har du sådana liksom fokusknep? Ja, absolut. Och jag är ju precis lika drabbad som alla andra. Man har ett begränsat arbetsminne och den fokus man har möjlighet att kontrollera är känslig. Så att för att skapa bra förutsättningar att kunna göra det man vill effektivt, då behöver jag också lägga bort mobilen. Så att när jag ska fokusera, då får den ligga i ett annat rum. Jag följer den här studiens resultat ganska noggrant där, om jag ska göra sånt arbete där det är fokuskrävande. Sen brukar jag väldigt ofta få frågan, till exempel musik då. Och inte minst i en klassrumssituation. Hur ska man hantera att många elever vill ha musik på för att det kanske är ännu stökigare runt omkring, så att man vill ha liksom musik i hörlurarna för att dränka ut andra distraktioner. Och det är ju en balansgång. För vi ser ju alltså att bara mobilens närvaro som sagt påverkar oss negativt. Men musik kan ha en motivationshöjande och en fokusstärkande effekt. Beroende på vilken sorts musik det är. Så att där ser man att instrumentalmusik till exempel, som inte har text i någon som sjunger, kan höja vakenheten och fokuset. Och det kanske man kan göra i klassrummet då, om neurovariationerna tillåter förstås. Här har ju folk lite olika behov också, så man får ju tänka in det, ja, det också. Ja. Det kan man fundera, ja, över hur man gör. Men jag tror att jag tänker på det här att det är ju rätt vanligt när det händer någonting i samhället som avspeglas på de unga och på barnen. Att vi liksom börjar behandla det här som ett problem som barnen har. Eller som, och det är ju också för att konsekvenserna blir ju värre för dem förstås. Och barn har ju de är ju överhuvudtaget inte särskilt bra på konsekvenstänkande eller planering eller impulskontroll. Och det här är ju tre nyckelfaktorer här. Men jag undrar om inte en sak som också behövs är att även vuxna, alltså inte bara skolpersonal utan också föräldrar, att vi i samhället skulle prata mer om de utmaningarna som vi har med det här. Och att den här kunskapen om vilken effekt våra beteenden faktiskt har skulle vara lite vidare spridd. Min gissning skulle vara att er podd och er nya satsning kommer att beröra en massa vuxna också som har samma problem. Ja, men så är det verkligen. Och det där är ju en nyckel i att förstå hur man ska närma sig de här frågorna också. Så att det inte blir med vuxenvärldens pekpinnar. Att säga, nej, sitter du med skärmen nu igen? För det är ju instinkten. Det är ju väldigt lätt att hamna där även som förälder. Att, liksom, att man får en rädsla och så här, oh, nej, nu har det varit alldeles för länge. Och personligen kan jag själv känna att i de lägena som det hamnar så, så kanske det har varit för att jag nyss har fastnat i något scroll och inte har förstått att så här, nu gick det 45 minuter och jag sa ju 5 minuter till nyss eller och så gick det 45 minuter. Och så man sugs ju in i det här precis hela tiden och jag tror att precis som du, att medvetenheten kring de här mekanismerna behöver liksom komma upp till ljuset i hela samhället så att man förstår att det här är inte ett barnproblem, det här är inte barnens fel, det här är de liksom interaktionsmoment och hur många av tjänsterna som vi liksom fastnar i, hur de är designade. Vi fastnar ju oftast inte i SMHI eller Swish är inte en problem för oss, utan det är vissa spelelement, vissa
design features som styr vårt beteende och uppenbarligen liksom mer än vi själva vill, mer än vi har planerat, och vi fastnar och så blir det de här känslorna av så här, skam och skuld och jag är en dålig förälder, jag borde ha liksom gjort annorlunda. Och man måste förstå hur hjärnan fungerar för att liksom slippa den där skulden och skammen. Det är och hur apparna fungerar, eller hur, för det är ju som du säger, man kommer ihåg de här, många av de här, och särskilt de som är gratis, är ju kommersiella tjänster. Det är ju vår uppmärksamhet som är produkten. Så självklart är de designade för att liksom, som en liten sån dopaminkran som bara liksom, som man fastnar ju för att man får bara den lilla belöningen. Bara en till, en till, en till, en till. Och det är ju, om vi hade en större aktiv medvetenhet om att det är det som händer med oss, så tror jag att man kunde vara lite mer förlåtande för sig själv och mer pedagogisk när man kommunicerar med yngre människor om detta. Precis så är det. Så jag tror liksom insikt är första steget. Att säga, hur fungerar det här och varför fastnar jag? Sen nummer två skulle jag säga är att försöka fokusera på det som vi ska göra mer av. Istället för att säga, sitt inte där med skärmen igen, så hänger du med ut på en promenad eller nu gör vi det här. Och säkerställa framför allt sömnen då, för det var det som framgick tydligast även i de här översiktsartiklarna, att det är framförallt sömnen som blir den största boven i det här. Att när medieanvändningen sker sent på kvällen eller vi har vår digitala teknik i sängen som 20% av unga har, och liksom det är det första man gör på morgonen, det är det sista man gör på kvällen, en del som sagt 40% liksom kör någonting på natten också. Det är en stor faktor. Så att städa upp sin sömnhygien genom att inte ha mobilen i sovrummet, att låta sista timmen vara skärmfri, det är en stor grej. Och då behöver man ju också prata om det, komma överens kanske med kompisar och säga, hörni, ska vi säga att vi lägger ner chatten vid 22 liksom. Ja. Det kanske, då är det lättare att inte få den här FOMO-känslan av att så här, alla andra fortsätter och jag kommer att missa hur mycket som helst. Så när jag vaknar på morgonen så har jag 300 meddelanden att gå igenom. Det är ju jättestress. En del går upp tidigt bara för att hinna med den grejen. Liksom. Det hade jag inte hört, jag är helt överväldigad. Men jag tänkte en liten praktisk grej, om man råkar vara förälder eller människa själv och använder sin mobil som väckarklocka. Den analoga väckarklockan har många fördelar faktiskt. Det slår ett slag för den just i det här sammanhanget. Jag skulle vilja säga bara en liten sak som jag slog mig om de här siffrorna som är helt fascinerande. Och det är kanske det är viktigt att påminna om att de här siffrorna ändå gäller så att säga på gruppnivå. Så att sambanden, det är att vissa barn mår dåligt av att vara mycket på internet, betyder ju inte nödvändigt att alla barn mår dåligt av det. För jag tänkte att man ändå ska ha en liten, liksom mer detaljerad analys. Till exempel förstås om ett barn blir nättrakasserat. Så finns det en fruktansvärd effekt av det. Men om ett barn istället är mobbat i verkligheten, så att säga, i det fysiska rummet, så är det ju mycket sannolikt, och ofta så finns hur många vittnesmål som helst om att det är det där online-vännerna och det digitala rummet som är räddningen, som är det som gör att man överhuvudtaget klarar sig med livet i behåll ofta. Och att man, de vuxna som pratar eller tittar på enskilda ungdomar behöver bättre information än den statistiska snittet. Jag tänkte särskilt på den där siffran som du hade, det här att det där 60% som aldrig får prata med någon om jobbiga saker, vilket är så fruktansvärt tragiskt, och särskilt förstås killarna, det är hemskt. Men jag undrar, fanns det en följdfråga av de där 40% som får prata med folk om jobbiga saker? Hur många av dem gör det på nätet? Vi frågade vem de helst pratar med, och då kom ju kompisar först. Men vi frågade inte hur de pratar, men till exempel så vet jag att från Attention gjorde, alltså nätverket för att lyfta neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. De gjorde en sammanställning av precis den här, en stor del av den gruppen som du nämner nu är ofta barn som har kämpigt i skolan, som kanske på grund av att de har en neuropsykiatrisk funktionsnedsättning och kombinationen med LGR11, jag hyser stort agg mot LGR11, särskilt för barnen med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar skull.
här finns det svåra möjligheter att nå upp till ett godkänt betyg när man har begränsad uppmärksamhetskontroll och trångt i arbetsminnet till exempel. Och då är det fullt naturligt att man hittar andra områden att få blomstra inom. Och många får, precis som du säger, blomstra inom det här. Och då ser man också, till exempel då i Attention, de gjorde en rapport, Nätkoll, där de såg att de här barnen hade de mer omfattande tid och sådär, men de sökte också, de fick svar på frågor som de inte hade vågat ställa till någon annan på nätet. De träffade kompisar som de bibehöll genom nätet, och de mådde bra när de var på nätet eller gamade. Sen var det också så att de var mer utsatta och de fick i sämre utsträckning sitt motionsbehov tillgodosett till exempel. Så även i den här gruppen så behöver man fortfarande säkerställa att man har liksom balans i de här grundläggande faktorerna. Så att även om man gamar mycket och det är en viktig del för att stärka ens mående, så måste man ändå få till sin sömn och ändå få till sin motion. Och de här bitarna. Ja. Nu tror jag att vi har nosat på svar på några frågor från chatten, så jag dubbelkollar med dig om det här stämmer och sen så slänger vi över till Stockholm. En fråga, den första faktiskt som jag har här, är hur arbetar man med NPF-elever som bryter ihop när man tar bort mobil? Och det här kanske var en del av svaret, är att man ska tänka på att mobilen kan betyda andra saker för de eleverna. Mm. Låter det rätt? Ja, absolut. Och här är det ju igen då, svaret är ju att få andra delar av ens liv att fungera bättre, snarare än att bara dra bort den delen som faktiskt fungerar. Eller som de känner, det här är min bästa del av mitt liv. Vi kan inte bara ta bort den utan att korrigera upp någonting annat och säga, nu ska vi få den här situationen att funka bättre. Så det där är ju en utmaning. Men det handlar också, tror jag, om en allmän kunskapsförhöjande insats där man börjar tänka mer kring när har vi mobilerna, när har vi dem inte. För det är ingen självklarhet att de ska vara liksom, fysiskt nära vår kropp 24 timmar av dygnet. Även om många vid det här laget har utvecklat en så pass stark vana vid att den faktiskt känns som en kroppsdel. Att det blir nästan abstinensbesvär när man ber någon att lägga bort den. Men det här är något som jag tror för lärande, för fokustid, för återhämtning, för sömnhygien, för motion. Vi behöver lära oss att ibland behöver vi lägga bort den. Och där behöver vi vuxna. Jag ser en till chattfråga här som är, vilken faktor drar vilken? Ökar den psykiska ohälsan för att man använder skärmen mer, eller använder man skärmen mer när man mår sämre och det är måendet som drar? Då skulle jag vilja lägga till här, för jag tror att du kanske nästan har besvarat det. Vi vet ju från forskningen om psykisk ohälsa i stort att sömnen är en av de allra största faktorerna. Och sen kommer motionen tätt, som en T2 där. Och så liksom blir det... Fuckar man upp de här två, för att säga det lite fullt, så kommer väl ohälsan nästan som ett brev på posten, eller? Ja, så är det. Men frågan är ju också kring hönan och ägget kring det här. Och där ser man, går det inte att uttala sig om det, för att det finns, alltså jag har bara hittat en studie som har gjort en riktigt bra sån här randomiserad, kontrollerad studie på det här. Det är det enda sättet att svara på det här. Och det är bara en liten studie. Och där såg man att när man började använda sociala medier, när man fick en smartphone, så på 3 månader så ökade man sin sociala ångest till exempel. För att man blev mer självmatisk och började oroa sig för vad andra ska tänka om. Men det är bara en studie och den är liten. Så jag vill inte trycka för mycket på den. Det man har sett i longitudinella studier, som är liksom nästa möjlighet att titta på samband och riktning, det är att kan finnas en liten tendens åt att mer användande av sociala medier tycks göra att man mår lite sämre, särskilt om man är tjej. Och sen finns det vissa studier som visar på att det går åt båda hållen. Så att är man redan lite nedstämd, eller har man en personlighetstyp där man jämför sig mycket med andra, man har vissa liksom sårbarhetsfaktorer och lägger mycket tid, så får man ett förstärkningsbeteende, man mår sämre av. Just det. Och så igen ska vi komma ihåg såklart att det inte bara är hårdvaran, utan det är vilken typ av tjänster som man använder som är nyckeln där också. Kristina, nu får du tänka jag prioritera lite bland frågorna i Stockholm, för vi har så många. Men vi har ju ända sedan tid ända till kvart över. Kristina, vad skulle du säga att vi ska fråga härnäst?
Ja, alltså den frågan som jag känner är mest akut så här, det är ju den frågan. Men finns det något bra material som jag kan ta till eleverna och faktiskt lyfta frågor om skärmanvändningen och hur skärmen eller verktygens design påverkar mitt sätt att vara? Har du något förslag på det, Sissela? Ja, och det är precis det som vi i projektet Det syns inte håller på att utveckla för fullt nu. Det var en musikal från början som har fått bromsa in nu med pandemin. Så att vi håller på för fullt med videoproduktion och hoppas släppa en första modul redan i januari. Så kika gärna in på detsynsinte.se om ni vill vara liksom uppdatering när vi släpper, så finns det nyhetsbrev och så vidare. Men i väntan på det så finns det redan nu alltså podden, och idag då släpptes den här appen, Det syns inte appen, där mycket av den här kunskapen finns. Sen skulle jag tipsa om Netflix dokumentär / dramaprogrammet då The Social Dilemma, där man verkligen får höra en del av de här insider tech-utvecklarna som var med från början, som de startade eller som designade like-knappen och de här sakerna. Den är ju lite dramatiserad förstås, men man får verkligen upp ögonen för hur det här fungerar. Och ja, det är en intressant utgångspunkt tror jag för diskussion även med elever, för det är precis exakt det som är svårigheten som lyfts i den. Lite anekdotiskt kan ju jag då berätta att min 17-åriga son, han kom hem och så sa han så här: mamma, jag har sett den här dokumentären och nu går jag på skärmdetox. Så jag använder inte skärmen i en månad nu. Och jag har tagit bort alla sociala medier för de bara, nej, jag går, det här är så läskigt så. Ja, och där kan man lägga till, jag intervjuar ju ofta ungdomar om såna här saker och bara enkla kunskapsinsatser som att så här, har man inte stängt av notiserna ännu, så är det ett väldigt enkelt första steg för att återta en viss kontroll. Så jag pratade med en 17-åring för någon vecka sedan som sa att jag stängde av notiserna för ett halvår sedan. Gud, vilken skillnad det är i stressnivåer. Och citat, nu använder jag sociala medier lite mer frivilligt. Åh, lilla hjärtat. Hon kände förut den här liksom tvångsbeteendet att liksom hela, så fort det plingar till och det blir ljust var liksom tionde sekund, för det händer så mycket på Snap hela tiden. Liksom. Att återta den kontrollen bara genom en så enkel sak som att bort med notiserna kan göra skillnad. Mm. En annan sån som jag fått i chatten som jag tänker jag vill också adressera när jag ändå har dig som är så uttalad expert, det är det här begreppet skärmtid, och i chatten föreslår man att man kanske inte ska prata om det så generellt utan man ska prata om passiv och aktiv skärmtid eller man ska värdera den. Hur tänker du kring det, Sissela? Mm, men det är en jättebra poäng, och det är ju så att olika sorts aktiviteter är förknippade med olika respons i oss också. Då ser man i vissa studier att till exempel passivt scrollande mer kopplat till ett sämre psykiskt välbefinnande, medan aktivt, alltså att chatta med folk, att ha liksom särskilt personlig utbyte och inte bara like-interaktionen utan mer individuellt, det är kopplat till ett ökat psykiskt välbefinnande. Och när vi pratade om gaming till exempel så såg vi inte några tydliga kopplingar mellan att gaming i sig skulle vara kopplat till negativt psykiskt välbefinnande, utan det är så att olika typer av aktiviteter har olika respons när det kommer till den här direkta effekten. Sen när vi pratar om den indirekta effekten när det gäller tid, då är det ju mer generellt hur mycket tid och vad den går ut över, och då spelar det ingen roll vad den aktiviteten var så länge den var stillasittande, för det är det man pratar om då. Jag tänker att vi här också kan se det lite, alltså att vi vuxna också kan använda den här underliga coronaupplevelsen. För de av oss som jobbar hemifrån så tror jag att vi är alla lite i ett socialt experiment där vi kan ha en möjlighet att känna efter, får jag mer eller mindre energi? Särskilt om man är lite sliten av allt detta. Får jag mer eller mindre energi av det här? Blev jag gladare eller inte? Blev jag stärkt eller utmattad av den här interaktionen? Och då, det kanske kan hjälpa oss reflektera på ett mer nyanserat sätt om det. Kristina, vi hinner kanske med en fråga till om du har en.
Nej, jag tror att vi är ganska... Ja, det är ju de här med inkonsekvenser mellan oss vuxna och barn och sådär. Den är ju spännande, vi lyfter gärna. Men det har ni varit inne och pratat om, så jag har ingen direkt fråga. Men då tänker jag så här, du har pratat en del om stillasittande och ett verktyg som vi använder väldigt mycket i skolan är ju stolen. Och historiskt så försökte vi la ner otroligt mycket energi på till exempel för att få väldigt små barn att sitta stilla länge. Och det visade sig vara inte särskilt bra. Men skärmarna så i skolans rum har vi ju liksom lite möjligheter nu att göra rätt från början. Vad är det viktigaste då om man ska börja med en eller två åtgärder i sin skola? Vad tycker du, Sissela? Jag skulle säga uppmärksamhetssanering. Så när det kommer till de digitala skärmarna så är det ju en jättestor skillnad mellan att ha ett skolverktyg som skolan har erbjudit att jobba på jämfört med att eleven själv ska använda sin privata mobil som hen har laddat miljontals repetitioner av att få dopaminkickar, att ha hela sin identitet, alla sina kompisar, alla notiser och allting i samma verktyg som den nu plötsligt ska bara ha schysst fokustid på. Det är inte rimligt. Så att man behöver uppmärksamhetssanera och fundera över var ska uppmärksamheten vara och vad kommer den dras till om jag inte hanterar det här nu. Det låter som en superutgångspunkt. Tusen tack, det här var helt fascinerande. Sissela Nathalie, tack för att du var med oss idag. Tack snälla.